välkomna till Prolog-TVs andra sändning. Idag är det måndag på vår förberedelsevecka här inför Prolog 2013. Vi befinner oss på Kulturen och det här är ju vår som sagt andra sändning. Vi kommer fortsätta sända ända fram till torsdag kväll. Och under tiden som vi sänder här så går det alldeles utmärkt att ställa frågor i chatten till sändningsfönstret. Så att man kan ställa lite frågor om konventet eller om det är något annat man är nyfiken på om live är övrigt. Nämligen så att här på Kulturen där samlas massa livekunskap. Vi kan hur mycket som helst om live. Japp. Och en sak som folk har frågat eller undrat över, det är om man behöver ha med sig en dräkt när man kommer på Prolog. Alltså om man ska vara med på ett live behöver man ha någon speciell form av kläder. Och för det mesta är det så att man inte behöver ha det. De allra flesta liven kräver ingen typ av dräkt alls, utan man kommer i sina vanliga kläder. Men några få live vill gärna, eller jag hoppas gärna på att ni kommer i dräkt. Men det står i programpunktsbeskrivningen till liven. Så kolla igenom de liven du är sugen på att gå på innan Prolog. Och sen se om de säger så här, ja, men ha med dig den här typen av dräkt. Så kan du ta med dig den. Men majoriteten av liven kräver absolut inte det. Ja, och sen har vi lite annan nyttig, matnyttig info, Martin. Tack så mycket, Miriam. Jag vill bara förtydliga här det som Miriam sa, att ni får jättegärna ha kläder på er alltså. Även om ni inte har en specifik medeltidsdräkt eller någonting sånt, så är det jättebra om ni har kläder på er på liven. Speciellt det här natt i Moskva utomhuslivet. Där är det jättebra med kläder på. Vad är det mer som är nytt för årets konvent? Jo, vi kommer inte att ha någon besöksdag. Ni som har varit här tidigare vet att på lördagen så brukar det komma massor av barn och unga och lokala lajvare på besök. Och i år kommer vi inte att ha en sån dag för att vi vill lägga lite extra krut på de som är deltagare på konventet, så att alla programpunkter liksom riktar sig till de som är här hela tiden. Och det här har vi också valt att göra för att det är så gott om bra barnlive i Västerås nu för tiden. Så att om man är ett litet barn och gärna vill prova på live, så kan man till exempel gå på ett påsklovslive eller ett sportlovslive eller ett sommarlive ute på någon Mälare. Och om man nu känner så här, åh, jag jättegärna skulle jag vilja komma på Prolog, men det är ingen besöksdag, så är inte det något problem. Utan man kan jättegärna komma hit och hälsa på. Och det kan man göra när som helst under konventet. Då får man inte gå på några programpunkter. Förutom loppisen, så man kan komma hit och hänga lite i kaféet och säga hej till sina kompisar. Kanske köpa någonting från någon av försäljarna eller så. Men för att det inte ska bli så att alla 1000 barnen som var här tidigare år kommer hit och är här hela konventet alldeles liksom överallt, så har vi satt en tidsgräns på att man får vara här max en timme. Det är inget vi ser jätteblodigt på, men om någon skulle vara här i mer än de här 60 minuterna, så har ju vi vakter som liksom sköter den här lite smutsigare delen. Men ja, eller jo, så skulle man kunna säga att det är, eller hur? Ja. Jo, men, och det är ju tanken också att de som har betalt för att delta på Prolog inte ska känna att någon annan kan bara slinka in och hoppa in utan att ha anmält sig och det betalt som de har gjort. Nej, något himla slinkkonvent ska det inte vara, eller hur, inte? Nej, men nu vidare till något annat spännande. Ja, vi har gjort lite filmer till er. Förutom den här filmen så kommer vi visa en film nu som handlar som riktar sig till er som reser med tåg till konventet. Och vi kommer visa lite hur ni ska gå när ni kommer fram till stationen, tågstationen i Västerås, för att komma till Kulturen där Prolog är. Är du redo med filmen, Peter? Filmen kan rulla. Här ser du att du har anlänt till Västerås tågstation. Så här ser den ut. Och du använder dörren, den här, uppför den här rulltrappan. Och vidare genom stationshuset för att ta dig ut i Västerås City. Här kommer ni se skyltar, men idag på den här filmen är det jag som pekar. Så ta till höger, ut genom dörrarna. Sen tar du till vänster. Följ pekningarna eller skyltarna som kommer sitta där när ni kommer till Västerås. Över övergångsstället. Och när du har kommit över så tar du till höger. Vi hoppas på att det är lika soligt och trevligt den dagen som ni kommer. Och här är det bara att knalla på, för nu är det samma sträcka en lång bit. Fast det tar
typ 12 minuter. Ja, eller om man springer går det ju lite snabbare förstås. Ja, och vi varvar här med lite kartbilder. Så svänger vi lite av på den här vägen, men fortsätt bara på samma väg. Ja, stanna här vid rödljuset, det är bra. Mm. Och sen över när det blir grönt. Fortsätt. Nu är du här. Du ska göra redo för att snart passera över vägen. Och det gör du här. Du tar till höger och tar de här vita linjerna. Ja, och om ni är många så kan det vara bra att ni håller varandra i händerna, två och två, och låter den som är äldst gå först. Ja, sen svänger ni till vänster. Fortsätter på en gångväg till här, se upp för cyklister. Och här på höger sida ser ni en tegelbyggnad. Det är den byggnaden som vi kommer vara i. Det är Kulturen, ett kulturhus i Västerås. Så sväng runt hörnet för att komma till entrén. Se upp så ni inte halkar. Och nu är ni alldeles strax framme vid konventet. Nu är det bara att ta sig in genom dörren. Och så är ni framme. Vad ska vi se nu? Nu ska vi berätta för er att om ni kände att det här var en riktigt bra film, den vill jag se många gånger, så finns den på vår hemsida. Det behöver ni inte vara oroliga för. Vi ska också höra om det är så att vi har någon i chatten. Petter, hur är det där borta? Har vi någon i chatten? Det är dött i chatten, hälsa Petter. Det var förargligt. Ja, men Magnar gillar sändningen på Facebook i alla fall. Stöd från Norge. Heja Norge. Ja, gott, gott. Vad ska vi säga mer, Miriam? Nej, eftersom ingen vill prata med oss. Ja, Petter säger här bakom. Han är som vår, vad heter det, sufflör heter det, på teatern, så tjusigt. Jo, han berättade att ikväll så kommer ni få ett otroligt spännande mejl med all typ av information man kan tänkas behöva inför konventet. Så kika in där. Är det så, Petter, att vi nu har någon som vill säga någonting? Ja, Zack säger att hej, nu är någon här. Tack Zack, skönt att du kikar. Har han någon fråga, den här Zack? Har du det? Ingen fråga. Ja, hej Simon Larsson också, hör vi här någonstans. Vi gillar alla de här glada tillropen som vi får ifrån det fantastiska internet. Det är underbart. Men jag tror inte att det är något mer. Eller Petter, hur är det? Simon Larsson hälsar att han inte har några frågor för det finns så mycket bra info på hemsidan. Det värmer ju en arrangörs hjärta så här i februarimörkret. Men med de sista orden så säger vi nog tack så mycket för idag och vi ses imorgon klockan 17.30 med ytterligare en informativ prolog-tv-sändning. Tack så jättemycket för idag. Hej då!